Idag ska vi prata om Greider, Putin och Gripen till Ukraina om varför den tanken om att mindre militärt stöd kan ge bättre förutsättningar för fred förmodligen är både feltänkt och ordentligt farlig. Vi ska prata om politiskt önsketänkande, om den här missriktade välviljan, en vilja att vara sansad och välja det minst dåliga alternativet som kan spela onskan och extremerna rakt i händerna, tyvärr. Hej förresten om vi inte har hälsat förut. Jag heter Jesper Sandström och jag försöker säga något vettigt om aktuella politiska händelser här på Timbros Youtube. Åtminstone varje fredag och i framtiden kanske lite oftare än så. Och Även om din magkänsla är att du inte håller med mig, även om du verkligen är emot militärt stöd i alla former, så tror jag att du kan tycka att jag har någonting vettigt att säga. Och om du tycker att jag säger något vettigt, ja då får du gärna trycka på knappen här nere för att gilla videon och prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och förstås också tipsa andra om videon. Vill du hålla med mig eller säga emot mig, tacka mig eller såga mig så kan du använda kommentarsfältet här nere Medanför, eller leta upp mig i sociala medier. På X, fjant-Elons nya namn på Twitter alltså, så heter jag det jag är, alltså CP Jesper. Och på Facebook och Instagram heter jag det jag heter, alltså Jesper Sandström. Allt är välkommet från synpunkter på innehållet till idéer om vad jag hade kunnat göra bättre, till önskemål om vad jag borde ta upp nästa gång. Ni är många som hör av er och det är väldigt trevligt och givande så fortsätt gärna med det. Men nu kör vi! Det är fredag och alltså dags att sitta ner med mig Jesper Sandström för att titta på en aktuell politisk händelse. Häromdagen så blev det, och med all rätt får man nog säga, ett jävla liv i spåren av den här texten från Göran Greider. Ännu mer vapen innebär tyvärr ännu längre krig. Och jag ska säga det som man tyvärr måste göra på internetet när man pekar ut en person. Håll god ton och låt bli att skriva en massa skit om Greider i kommentarsfältet. Det tjänar ingenting till att kalla honom elakheter. Han är faktiskt en väldigt vänlig människa även om han tycker mycket dumheter men det tjänar förhoppningsvis någonting till att lugnt och sakligt försöka förklara varför han har fel. Fokus i rubriken, liksom i resten av Greiders text, liksom hos många andra som igår och idag har ojat sig över militärt stöd till Ukraina, det är att kriget kan bli värre och hålla på längre om Ukraina får mer stöd. Samtidigt så understryker Greider i likhet med många andra kritiker av militärt stöd att Ukraina har rätt att försvara sig och att citat, bara Ukraina ska avgöra när något som liknar fredsförhandlingar handlingar ens är tänkbara. Och Det här skorrar illa mot rubriken. För visst, Greider har helt rätt i att mer vapen sannolikt innebär ett längre krig. Men när han säger så, då borde han också tydligt och ärligt våga beskriva det alternativ han själv föreslår. Visst kan kriget ta slut fortare om Ukraina får mindre stöd. Men hur skulle det ta slut fortare? Greider beklagar bristen på diplomatiska förhandlingar, men inte fan skulle Putins förhandlingsvilja blir större av att Ukraina försvagades. Putin har gjort klart i alla sina tal från krigets början fram till idag att han inte accepterar Ukraina som statsbildning. Han vill utplåna landet som fri och demokratisk stat och ställa det under rysk kontroll. Mindre stöd till Ukraina kan bara ge ett kortare krig om det leder till att Ukraina inte längre orkar hålla emot, att deras försvar bryter ihop och att de med kniven mot strupen får gå med på Rysslands krav. Greider pratar om stödet till Ukraina som ett genuint moraliskt dilemma, som om det vore ett val mellan mer stöd å ena sidan och värre krig eller mindre stöd å andra sidan och mindre krig. Och det är faktiskt på ren svenska ett korkat resonemang. Det är förvånande hur någon som har ägnat större delen av sitt liv åt att tänka på och prata om och skriva om politik kan landa i så ytliga tankar. För att säga att det går som Greider vill, att stödet uteblir och att Ukraina på grund av en mindre förmåga att föra krig istället tvingas sätta sig vid förhandlingsbordet och gå med på flera av Rysslands krav. Vad i hela världen är det som säger att det skulle leda till en bra och hållbar fred och att det skulle ge ett resultat som är bättre eller mer humant än att kriget fortsätter? Ukraina har redan försökt med eftergifter i Minskavtalet som de själva genomförde så långt de bara hade praktiskt möjlighet till under tiden Ryssland fortsatte ockupera deras territorium. Ett avtal som Ryssland sedan torkade i arslet med och struntade fullständigt i och fortsatte föra krig. Vad får Greider att tro att Putin eller nästa tyrann som tar över när hans beklagligt långa liv tar slut skulle nöja sig med lite lagom eftergifter i Ukraina och sen låta resten av världen leva i frid och fröjd? Ingenting talar för det. Ingenting i Putins och hans kumpaners uttalanden, ingenting i Rysslands agerande under hela 2000-talet talar för det. Tvärtom så är risken enorm att eftergifter i Ukraina skulle ses som en delseger i Ryssland. Att Ryssland skulle slicka sina sår, bygga upp sin ekonomi genom att liera sig med mindre nogräknade länder som antingen direkt skiter i eller ger sitt stöd till ryssarnas imperialism i Europa och sen börja ställa nya krav på grannländer som inte behagar det ryska imperiet. Kanske Finland, kanske Baltikum, kanske Polen om de nu lyckas tvinga Ukraina att bli en del av den så kallade ryska intressesfären och Det som följer då det är inte fred och diplomati och minskad militarisering eller något annat som kan drömmas ihop av Greider och andra gamla NATO-motståndare tvivelaktiga freds och konfliktforskare och andra som pratar om farorna med militärt stöd till Ukraina. utan Det vi får då det är istället en mer militariserad värld där länderna i Rysslands närhet, inklusive Sverige, måste hålla sig militärt på tårna i väntan på vad det smäller nästa gång. Det är lätt att sitta i Sverige och pösa och prata om realism och moraliska dilemman. Men om Greider själv hade bott i något av områdena som han tänker sig att Ryssland ska få i någon slags diplomatiskt tröstpris, då hade han kanske reflekterat över att det kan finnas långt, långt värre saker än ett utdraget krig. För vad är en fred till priset av att man blir avskuren från den fria världen, från det ständigt friare, mindre korrupta och mer välutvecklade Ukraina och istället underställd ett korrupt skitland med obefintlig respekt för mänskliga fri och rättigheter. Ett land som drivs av efterbliven stormaktsnostalgi mer än någonting annat. Just därför så är det viktigt att inte köpa Rysslands bild av att de är oövervinnliga. Inte köpa pratet om att det mest sansade eller mest realistiska, även om man nu tycker illa om det, vore att Putin får åtminstone delvis som han vill. Det har funnits sådana röster förut bland Greiders företrädare, andra socialdemokratiska tidningstyckare när en annan blodtörstig diktator härjade Europa. Allan Voigt, Richard Lindström och Harald Åkerberg bland andra. De var naturligtvis inga nazister eller Hitlervänner själva men de ansåg allihopa att Sverige och Europa behövde anpassa sig efter det realistiska scenariot att det inte skulle gå att besegra Hitler. Tänk om den linjen hade fått råda istället. Tänk då vilka konsekvenser det hade kunnat få för den långsiktiga utvecklingen av fred och demokrati i Europa och för de människor som Hitler hade fått lov av omvärlden att lägga under sig. Tänk om Churchill hade låtit bli att skicka upp brittiskt stridsflyg för att möta tyska Luftwaffe för att undvika att eskalera konflikten. Ja, Det hade ju varit mer klimatsmart att låta bli också. Det kanske låter tramsigt när man säger det så här men alltså, det är ju precis så de resonerar, de som menar att Ukraina inte får bli för starka eller få för mycket stöd. Det hade inte gått att bemöta Hitler genom att undvika eskalering för han var ju själv beredd att eskalera bortom alla gränser. Nå, nu verkar det lyckligtvis inte bli så att Greiderlinjen vinner, åtminstone inte för stunden. För när den här videon spelas in så har det gått några timmar sedan Socialdemokraterna meddelade att de vill skicka JAS till Ukraina och då sätter sig knappast regeringen emot, även om de inte i, i talande stund har gett något definitivt besked. Det vore positivt, det är förmodligen få saker vi kan göra från svensk sida som skulle göra så stor konkret nytta och för Ukraina så vore JAS ett både bra och billigt plan med mindre än hälften av kostnaden per flygtimme jämfört med till exempel amerikanska F16. Det är inte säkert att stridsflygen heller ger en snabb seger för Ukraina. Det kan dra ut på tiden, det kan kosta ännu många hundra miljarder för västvärlden och då kommer skeptiska röster säkerligen att börja mumla igen om att det kanske är dags att ge upp. Så syna deras argument, deras fluffiga påståenden om att fred och diplomati väntar bara man skyndar och avslutar kriget. Och ryt ifrån ordentligt när Greider och andra som i onsdagens Studio 1 i radio den här veckan kallade det vapenfetischism att vilja ge så mycket stöd som möjligt till Ukraina. Det har ju varit den här militära Eh, diskursen som hela tiden har dominerat och det är nästan så att det slutar med vapenfetischism i vissa lägen. Jag vågar lova att ingen förutom rena psykopater, tuffhetsposerande äckel som Putin, Prigozhin och andra likasinnade tycker att krig och vapenvåld mot människor är något gott i sig, något att gå igång på. Jag vågar lova att en förkrossande majoritet av alla de som vill se mer vapen inklusive stridsflyg till Ukraina vill det därför att de önskar Ukraina bästa möjliga chans att försvara sig och få slut på och aggressionen och kunna visa den aggressiva parten en gång för alla att aggression inte lönar sig. I en uppföljande artikel så erkänner Greider lite halvkvädet att han kan ha fel men han fortsätter tjata om faran med eskalering och spekulerar i att exempelvis Kina skulle dras in på Rysslands sida. Inte heller här så säger han något om riskerna med att Ryssland vinner helt eller delvis. Om riskerna med att kriminella stater då får se att brott lönar sig. Och just det är nog en betydligt större fara vad gäller Kina, att de skulle känna sig stärkta av allt Ryssland eventuellt lyckas med och blåsa liv i egna imperialistiska tankar snarare än att de skulle ta Rysslands sida i ett krig som går helt katastrofalt. Jag stöder naturligtvis helt och hållet Ukraina, säger Greider i den senaste artikeln. Men det är ju inte sant. Han stöder dem helst lite lagom och han är kusligt mån om att inte råka stödja dem för mycket. Det moraliska dilemma han målar upp det är falskt. Det enda moraliskt riktiga för den som nu bryr sig om humanistiska värden och skyddet av sådana, det är att stödja Ukraina just helt och hållet. Att göra annat, att pressa ukrainarna att välja förhandling med den angripare de vill fortsätta slåss emot, den angripare som mördar, våldtar och bryter varje avtal så fort det passar, det är precis lika precis lika moraliskt bankrutt som det var att föreslå liknande undfallenhet mot Hitler. Jag hoppas att de flesta av oss inser och minns det så länge det här kriget pågår och jag hoppas att historiens dom blir lika hård över dagens självutnämnda Putin-realister som den har blivit över gårdagens Hitler-realister. Greider ursäktar sig i sin senaste artikel med att hans hållning ändå inte är så extrem och att det finns gott som andra som predikar eller har predikat liknande återhållsamhet, typ USAs president Joe Biden. Men det har nog, precis som mycket av undfallenheten mot Hitler på hans tid, mer att göra med politisk bekvämlighet och feghet än med vad som är praktiskt och moraliskt rätt. I Bidens fall då, att amerikanska väljare är rätt trötta på att USA blir inblandade i konflikter i resten av världen och att Demokraterna kanske inte vill ha ett sånt bråk emot sig om de nu ska slåss mot en isolationistisk och inåtvänd Trump i nästa val. Vi kan hoppas att kriget tar slut så fort det bara går. Vi kan genom politiska beslut göra vårt bästa för att medverka till att det blir så och vi kan försöka se till att Rysslands slutgiltiga förlust i kriget blir en långvarig i läxa till andra stater och politiker att den här sortens angreppskrig aldrig lönar sig. Det är det bästa vi kan göra för att få en fred som faktiskt varar. En fred som faktiskt är värd namnet. En fred som inte belönar våld och förtryck. Tack så mycket hörni för att ni har tittat och om ni tycker att jag sa något vettigt, ja då får ni som sagt gärna gilla videon, prenumerera på kanalen och sprida videon vidare. Jag uppskattar verkligen att ni tittar, kommenterar och hör av er. Ta hand om er själva och varandra och skänk en slant till Ukraina om ni har minsta lilla och undervara så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Tack för den här gången.